Han har tagit sitt när ner. Sitt vara att han habba. Nu provar vi dem i hudolisbar. Nu fristas he. Nu kommer jag in i snannis bro. Men det är nu till Merutors. Hade sett att det här med lill fjori. Att det är en här om en mabish nosa alldeles tjej. Han är här efter till fjora. Diftigt smörjan jag har. Lingon. Den var salvia. Och han är hoftigt. Väl ett och håll minna. Och det är Anna i rosemary. Klinja. Candy Melissa. Jag och lemon balm. Har du sett upp det och kollat med det zerriga. Men han har tagit hit. Och vad kan det? Han är den attal herbskolla. Det är han det. Han attar hon kolla. Här är. Jag har nästan bara attar kollas. Det är nere. En magna zaira landi. Bara ta vad belom olive oil och en didi tal cubes och namel olive oil och då nem attar i el herbs som attar i jadawil cubes och sen jag namel om gel fridge nej gel freezer sorry frizawo och kolli cubes lässe olive oil hafna herbs different ja fiom om utan kon ett namel shi salad jag ska soppa. Jag kan nästa nabba till kub. Och niftaha. Och vadda. Fyra. Andel herb som attar i. Kvä din tarav. Och du mat attas vid zäget. Men han har jag. Nala. Och det tjock jag. Kom för att jag vill äta. Kan jag inte äta? Kusset att äta här. Han är hishafra. Han zidlar olive oil. Hej Kolli. Men då han har bara tahlita och nu staffiga jofia. Jag bara säger det. Men det blir så få, så få. Här den kunde ställa med laftid. Olive oil. Den har bara till frisa. Och det är ju som cubes. Så sen ju frisa och när det omkommer. Men det var så lätt att fylla fryser. Nästa läste jag i sin hår. Och nu väck. Vad är det? Sen har jag omgjort borgsen och har jag omgjort fryser körda. Jag måste ha kollat bzön. Kommer jag alla vahda. Och då ger jag soppa och sallad. Och kollar kaffna mix herbs.